Okej, vi har börjat filma antar jag. Ja, vi har filmat det slut. Nu börjar vi. Okej, vi har samlat här idag. Nej, vänta, jag måste börja upp. Jag heter Kjell Björne och jag ska gympa lektion med de som går i 5:an. Och de kan inte gympa för de går på 5:an. Och de är dåliga, men det får jag inte säga. Så vi börjar nu. Nej, vänta, mina elever har inte kommit in än. Vad händer? Vad jobbig är jag. De kommer alltid sent på mina lektioner, jag vet inte varför. Och just det, jag har inga elever. Men vi får köra utan dem. Det måste vi alltid göra. Så nu kör vi stressing. Ja, stressing. Jag kan inte prata ordentligt, jag mår bra riktigt. Mitt namn, och jag har sagt mitt namn. Så vi börjar nu med att stressa benet. Och då tar vi bort benet. Och sen så tar vi tillbaka det. Och sen tar vi den andra armen. Och stressar den armen. Nej, vänta, det behöver vi inte göra. Okej, nu behöver vi springa. Det här är jobbigt. Jag har bara sprungit 1 meter och det är redan tröttsamt. Vi kör lite till. Sådär. Jag har tänkt att vi ska sätta på lite musik. Till Umpa. Så nu kör vi kroppshövningar. Och det gör man genom att göra så här. Det är jobbigt. Det är jobbigt genom att prova själv. 1, 2, 3. Det är tröttsamt. Jag tar koll på mig. Nu tycker jag att vi ska lära oss att sjunga. Och vi ska sjunga där som är på. Yeah, combination. Det låter nästan som hon har en mopp och dansar med alltså. Det var töntigt att ha en mopp och dansa med. Men hon är tönt. Mamma. Jag är en wannabe den här tiden. Men tycker jag att det är tröttsamt. Och jag vill sova. Jag skäms.